Kører den ikke, Maja? Ja, det er roligt. Jeg prøver at rulle, så jeg flere. Hvad er det fedt over? Kan du se sådan noget? Nej. Ja, for fan, det ser helt välkommen. Ja, det er faktisk rett bra. Ja, det var helt hållet på min bil. Jag har ingenting med föran att göra överhuvudtaget. Fan, kolla, jag hade ju sån här autofokus på. Kolla, när de här HTC ska börja med det. Föreställ fokus, man bara filmar saker som är 10 meter ifrån hela tiden. Det går ju. Testa igen. Vad är det hoppet än? Eller det är ingen som har frött på.